din tid kommer och en leende Nicki Amini. Det här är ju överraskande. Ja, men jag kommer säga det. Du sjunger den bättre än originalet, Simon. Men så här är det, Simon. Nu har du en stor scen att förhålla dig till. Det går att röra mixstativet. Det går att röra på dig själv ännu mer än det här. Framförallt i en sån här låt. Jag är ju då Håkan-fanet i jury. Men honom skiter jag fullständigt i kväll. För det här är bara mindblowingly bra. Och du gör ju som du vill. Din artistiska integritet, bestäm själv. Men svenska, Simon, är så jävla bra med dig. Snälla, det är så bra med svenska. Jag brukar alltid vara på att klaga om man sjunger lite surt och lite hit och dit sådär. Men i det här fallet så gjorde det ingenting annat, det blåa tonen, för du sjöng med en vansinnig passion. Och jag är beredd att hålla med dig faktiskt, att det där borde Håkan borde känna sig lite rädd här, tror jag. Jag tutar över mina. Ja, jag skulle vilja säga så här. Jag skulle vilja säga lite mer drag, lite mer punk, lite mer rock and roll. Och mycket mer, Kirsti. Mycket mer. Ja, ganska mycket mer. Och det här förde mig ungefär, det blev liksom 2020 pundar Kenta lite grann. Vad sa alltså, du? Kenta, kom ihåg Kenta. Ja, Kenta. Det är bra, var det bra med det? Jag gillar det. Va? Men Kirsti, vad händer nu? Jag tror, vad händer med Kenta bara? Vi stannar med Kenta, det är bra. Simon. Det är bra med Kenta. De spårar ju lite här på slutet, men det är ju ganska härliga hyllningar ändå. Men om vi ändå vidrör den kritiken om att mer på scenen, vad tänker du själv om det där? Jag vet att det är ett litet orosmoln, eller? Nej, men jag är beredd att hålla med. Alltså, eftersom att det var ju förinspelning liksom, klockan 8 på morgonen med Håkan Hellström. Det var svårt att få energi, men jag fattar verkligen. Det borde jag kunna sätta på, så att jag förstår. Det tar åt mig. Ja, men... Så är det ju liksom. Men du, jag tycker du gör det med den äran. Det är fina ord från juryn. Håller vi tummarna för att även svenska folket gillade det de hörde. Stort lycka till idag, Simon.